är dags för veckans valfläsk. Här följer en sammanfattning av veckans viktigaste nyheter från Sverige och världen. Vi börjar med ett akut telegram. Många ministrar i den avgående regeringen sitter inte i riksdagen och saknar därför arbete och inkomst att falla tillbaka på. I veckans valfläsk säger försvarsminister Peter Hultqvist att de enda erbjudanden han fått hittills är att vika ut sig i tidningen Svenskt Lantbruk samt att läsa in ljudboksversionen av Dan Eliassons kommande erotiska självbiografi Katastrofernas konung, förhandsbeställd i 5 exemplar. Utrikesminister Ann Linde besökte i veckan Turkiet för att försöka blidka den turkiska regimen. Detta efter att humorprogrammet Svenska nyheter mycket subtilt drivit med Erdogans okontrollerade pruttande. Ann Linde dansade magdans för Erdogan tills han gick med på att släppa fram Sveriges NATO-ansökan. Och så en helt orelaterad nyhet. Turkiets diktator Erdogan fördes häromdagen akut till sjukhus. Erdogan behandlas just nu av landets främsta kirurger. Detta efter att hans ögon helt oförklarligt exploderat. Den pågående borgerliga statskuppen går framåt. I veckan gick den fascistiske kuppmakaren Ulf Kristersson och hans blodsugande hejdukar i SD, KD och Liberalerna in i intensiva slutförhandlingar. Enligt veckans valfläsks källor bråkar den bruna fyrklöven in i det sista om vem som ska få vrida på gasen när den slutliga lösningen ska påbörjas. Och så sporten. SM i pistolskytte mot rörligt mål fortsätter även denna vecka i Södertälje. Polisen ligger under med 4-0 mot de anonyma balaklava-luvorna. Och insatsledaren, Tulla-Maja Enhörnings dotter, säger till veckans valfläsk att det känns hopplöst eftersom polisen måste ha lös ammunition i sina pistoler och bara får använda hoppstyltor vid ett eventuellt förföljande. Och så slutligen vädret. Det blåser en brun vind över Sverige. Denna vind väntas inte mojna förrän tidigast om 4 år. Det var allt från veckans valfläsk för den här gången. Vi är tillbaka nästa vecka, samma tid. Och missa inte lilla veckans valfläsk på Lätt svenska som släpps klockan 18.00 idag. Tack för mig.